smaka är bra eller? Tack! Spräng ut alla i hopp. Belong. Skogan, vad gör du? Look at this. One stairs. Ja, oj. Bra spelet Dennis. I got the deagle. Du fick smaka. Jag hade han alltså, men jag hade han inte. Det var bara för att vi inte andra var med va? Only 400 viewers. Det är sad man. Fan fuska så. Please don't set AFK with me. Är someone smuggled bilang? En med dropp. No, abort mission bro. Abort. Ja. Nästa trapprunda. Oh my, I'm 1 HP. Help me. Help me. No. Oh, thank you for bailing me out. Aye. I need backup. I repeat, I'm Molotov. Go go. Pusha, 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 pusha. Åh, nu kör vi. Varför gör du en gripen på? Jag lade en gripen. Sluta prata nu. Visst, det blir ju. Det var ju med meningen. Ja, jag vet. Kolla på. Alltså jag är så fucking dålig! Bara försök. I fucking play so bad with the deagle. Dansken får ju helvete. Kan hon skylla eller? Ska vi gå eller? No, I think we should go Skugan first rep. Har någon flash nere mid? Negativ. Nej, negativ. Just died. Yeah, it's a chicken. I will peek below. Oh. What the fuck are you doing? Look at this, Dennis. This is for you. Han står lång med... Jaha, men vi ska spela fotboll på dagen. Sen ska vi åka dit. Vi ska spela fotboll imorgon och sen ska vi på den här grejen. Nope. Eller hur? Fotboll. Jag spelar inte fotboll. Men att han inte dör, minus 53 på lången. Får inte, eller? Nej, in close mitt. Och en är lång. Ta digel i mitten. How much FPS do you get? No idea. Seems pretty clean. Okay, nu kör vi och vinner. Around 300. Let's go. I believe. Ja, det är inte jag i alla fall. Jag tror att du gör det. Hi Nikola, you fucking handsome guy. Hey. Dennis, kan du fråga din chatt om någon i den i din chatt inte har spelat fotboll i sitt liv? Alltså i sitt lag. Varför? Perfect. Har du någon kompis som inte har spelat fotboll? Förutom Kronvall. Oj. Vad sa du? Crossfire. Börjar vi inte bli personligt eller? Nice. One A, B-side. B-side, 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 behind side. Think so. Oh, I'm blind as fuck. Oh, you're blind, man. They talk about my one taps. Men hur? Fucking jävla... Alltså, vad händer här? Ja. Han kommer av. Boven. Jag hör ingenting. Mikrofon, mirus. Du ser att det är band från din kärna. Nej, jag slutar spela. I'm gonna say that. Alright, go
fokuserar vi. Oh jävlar vilken röv. Tack. Eller hur? Oj, vi skulle pausa eller? Nej, vi tar undan. Fuck dem här. Nej, nej, nej. Movement. Jag håller med dig, fuck dem just nu. Are you speak speak so good Sweden? Nej. Together with Milka. Under sight. Skick. Hey. Dyk förbi en. Är ni konne? Ja. Connector. Hoppar upp... Jag tror jag... En drop också. Nej, skuggen. Oj! Oj! Jävlar vad skick du är. Bang. Bak. Ett HP. Ja, bara fucking height. Missa allt. Nu kör vi! Ja, nippe dåliga. Jag kan droppa. Yeah. Jag får vara här, tar du vapen? Vilken röd? Jag lagt den. Nej, det var en tjej på Instagram. Oj. Thank you. See you, bye. Thank you, brother. Jag tänkte inte säga vem. Köp med The Bomb Planter, yes. Det här. Oj. Hej, okay, vi låter. Jag vill flash out, rush out alone. Rush in once. Mulling stairs. Oh. Oh, and drop and overpay mot block. Here we go. Oh. Up, up. Come B, come B. We're planting. And drop, four drop. I had drop. Fuck. Skuggan. En bakom också, långa. En droppen rygg. En är långa, en rygg. Vitt. Långa, jag kan okay. Inte. Oj. Nu smäller det på här på... I can drop weapon. Här Ninus, ta en AVP-runde. Ta en AVP, ja, kolla, ta en AVP-runde. Vi äter den. Ta AVP-köpen. Här, ta AVP-köpen. Yeah, I will try to speak more English as well. I'm just playing with 5 Swedes, so it's really hard to speak English to them. Men flytt på fläsk. Ja, men förlåt! Du sitter och swipar höger på tid. Be clear. No sight, no sight. Oop, dead. Oh my god, I'm so bad. 2 connector, 1 left, 1 right. Both left now. 2 can with the spray down. Drop one door, I think. Nate, Dennis. Wait. Can one behind can share? They boosted. Can share? They boosted. No time. They go for eco frags. Oh, we play against Happy. Yes. Exit frags. Bowen does not fall for that shit. That's right. I can drop. I can take weapons. You can have the AWP maybe? Boven, give me a K. It's very nice. Very nice of you to do that. Thank you so no much. No problem, man. All for you. I like that you don't talk English. You sound so much relaxed. Not speaking yet. Yeah, I'm not really perfect at English to be honest, but... How long have you been with me? Jag har snackat till det. Det blir lite pinligt, jo. Försäk hos det. Det går, eller? Ja, men... Sålt det, Dennis. Sålt det mig. Tack så jättemycket. Right. Kolla, look at this. Han ser mig. Connector med AVP. Planta alla bomba. Kan du göra det? Minus 80 drop. FAR HELP! Nebbe, kan du hoppa på block? Ja, jag har gjort det en gång typ i mitt liv. Är du bra på KZ? Ja. Ja, tjekos ja! I should have flashed him.
Ja! Hallå! Hallå, kan... Let's rush me! Rush me! I'm just yelling. Fucking don't block me. We should go out below. Go. Oi, get fucked. YOLO. No. Okay. Can one ship a Molotov? The Molotov. Can we go A? Can we go A någon runda? Vi har aldrig gått A. Okay, maybe rush again and smoke in mitt nu, okay? Ja, vi eller rusha mitt genom smoken. Why don't you have any skins? Oh yeah, I fucking blocked them fat. Look at this flash though. Nej men han camper ju. They're playing double orb on side. Fucking orb India. He's streaming stretch but play black bars. No? Yeah, yeah. I stream stretch so it looks better for you, but I'm playing black bars. What? Oh, haha, funny. Oh, you got fucked. Let's rush B, okay? Take 9 armor. Take 9 armor. Throw a lot of. Throw a lot of flashes. You may be a fucking money like bank. Bank? No. One pushing close. One side. It's a gun. What are you doing? Det är bara att köra av skuggan, du har det här, jag litar på dig. Aktiverat. Oj. Should probably. I will try to peek eller drop. Jag är F10. Ja, det händer. Dennis, när ska du köra Battle of the Streamers egentligen? Onsdag. Ja, där var det en kille var okej. Ouch. Har du dörr? Har du fel? Dörr, alltså... Det bilar. Backside. Han är nedanför där, Dennis. Du är där, Dennis. What the fuck? Men vad fan? Jag är låst, men de kommer hjälpa mig. Kom, ah, med bomba. Jag var offside, alltså. On my way. Did you say A? B. AVP, connector. Kan du springa ut? Då är det två AVs kvar. En är mot A och en är kunde. Eller, ja, båda lär vara på A. En brinner. Snyggt. I flash you, kill. 1, 2, 3, flash coming now. Flashing as well. My flash would have been perfect though, but it's okay. Nu vinner vi, bra runda boys. Tack så jättemycket! No problem. Play with Anomaly? I don't know him, unfortunately. Fuck det då. Åh, må jag sa. Ja, men för helvete, man. Kommer till flash, kommer till flash. Stå flash. Min flash var perfekt. Den där flash var ingen bra. Aj. Var han då? Långt upp. Ja, träd. Nej.
Ja, kom vi jag åker in på B. Alltså jag är så fucking långsam. One B side. Go, go towards A, Ninos, go towards A. If you can. Go, do it. Oh, get fucked. Sorry. Skogen, if you go slow A. Sight. Yeah. One drop as well. One side, one drop. What the fuck? Oh. Hmm. We're forcing. Somebody get something that can suck the chicken out of my stomach. Jag got connector. Ta bomben. I'm gonna take it. You can drop it if you want to hold me. Yeah, take it. Thank you. Any connect? Any drop? Helt sjukt. I'm peeking connector. Båda var det, båda. Jag ska hoppa dörr, alltså peeka inte. One drop? Peeka inte dörr. Åh, alltså. Oh, I'm dead. Oh, take the op. I'm going for this. It's last. No. Someone need molly drop me. Just throw a lot of mollies down there if you can. One more. Oi, that was sick. One can left. Connector. Chilla, chilla, chilla. Låt mig försöka få en peak på A alltså. Oh. Ja, chilla, chilla. Okej. Nej, jag tänker gå på fall en chill. Nej, men chill, jag ber dig chilla i framgången. Ja, där hade jag fått den, jag sa killa! Nej, det var fan rotta för vi gick din dumma jävel. Du hade aldrig fått den om inte vi hade gått tyst. Erkänd han rotade, erkänd skogen. Ja, det gjorde han. Jag såg vad som hände. Han hade, jag höll i vinkeln. Hitta! Vad hände Dennis? 1-14. Nej men lugn. Man får inte blame med teammates. Jag älskar när han hör igenom Ninus mycket istället för din. Men håll käften. Han skriker så mycket här borta, känner jag. Jag skriker bara när jag är arg. Den där blicken vill man inte ha. Nej, exakt. Okej. Okay. Det är som när man glömt köpa choklad åt flickvänner typ. Why did the... Varför skrev han good half idiot? Jag trycker. De kommer gå B. Akta B. Akta B. Är du för Danmark? Ja, jag är för Danmark. Minne B. Ja, jag kommer nu. Alla ute. Typ close också. Alltså jag skojar inte, det var headshot det där fucking pisspel. In a chicken, in a sight. What? How was the first? Varför pushar han? Fucking idiot. Ugh. Alltså streamer eller gör det? Ah, nice. Oh, ska vi stack B med Nates eller? Eller hur? Jag vill hålla mid då så själv. Okej, okay. Jag smoker bilen. Den ska nu få se. Ja, jag skapar den grejen. Lila går på B. Oj. Ingen av akta B, mycket B. Crossfire? Ja, precis. En lång. Bästa. First drop. En drop.
uppe. De pushar tillbaks mot A alltså. Vitt. Jag med. Säg inget. Jo, han såg mig. Gundrop. En till. There's like two people there. Fuck. They will go B. Like rush B. Should we all buy HEs? Just HE in the start. Think we can get one. Or five. All need B. Okay. It would be fucking sick when they plateau, you just throw la nade, la bomba. Coming now. Nading. Down drop. We got one. Yeah. Thank you for the kill. No problem. Det här är overkligt. Oh, mind reader. I will play B long with AWP. Är vi A? Device is overrated and gay. Ja. Jag ska åka förbi då typ bara. One drop, boy. Jag var kritisk då. Jag var kritisk. Vad vill du att jag ska göra? I think they're gonna go A. I'm gonna rotate. Can you still play two drop? I'm on the other mid. Can you be down mid, Skogen? Danger clear. Nej, ingen har pushat mid. Oh! Fuck! Tre mid. De står och håller danger. De kommer pusha nu. Till mitten, vänster. Alltså pusha tillbaka din jävla fitta. Alltså, ragata! Fuck! Why you say that, man? I'm so negative. Eller jag vill ha fucking Nocco eller sådär. Nocco? Va? Monster? Någonting, energidrick. Ja, men om du spelar med Nicco får du gratis Nicco. Nicco? Nicco? Nicco! Nicco är sponsrad Nocco. Ett lag. Nicco behöver dig. Det är tre mil. One hit 81, that is game. It's really low. Jag backade bakåt. Your girlfriend's one due to learn Danish. She is fucking terrible at Danish. So I learned Swedish instead. Hörs? Hejdå. Ut i belan. Och så död. De är ute. Ja. Där dog jag. Dennis? Fan vad sjukt. Fuck Dennis, vad gjorde du? Dennis! Farsans backflag. Ja, han kollade. Fan, jag gick bra. Blank, bang. Inte throw nu, Bovan. Pusha skuggan, pusha skuggan. Åh! Jättebra! Oj! Det var ett snicker åt det. Ja, men alltså... Det var det sjukaste HS jag har sett på väl. En digel lura. Va? En digel lura. Ja. Det var inte ens HS. Det verkar ju som en runda, ja. Jag kunde nästan få en runda också.
AWP-drop eller? Lång. Är det... Har du lång, Dennis? Ja. Nej, det har jag inte. Jag förstår du håller där, smoken alltså, hora. Mitten, han är genom mitt skruv. Han kommer att danger alltså. En dörr B. A är clear alltså, det är B. Ja, jag har B. Ska vi bara splitta eller? Ja, bara splitt. Börja kampa här. Kanske kommer så att de går och drar upp till A, jag vet inte. Jag går mot A nu. Kan man be, alltså. Den inte kommer där skulle jag. Haga dock. Ja, ja. Ja, han är avgörd. Han hinner inte. Jag droppade bomba, han hinner inte. Eller? Jag tror det. Åh, men så fucking... Oh, you're so pro! Pissvåpen. Är det comeback? Ja, nu kör vi. Tack för Jinx! Nick Magic, let's go! Ja, den funkade bra mot iGame. Okej, iGame Magic. Nej, lägg av, vi får inte droppa. Jag droppa. Nipp är nice, bara inte på CS. Oj! Nej, men skoja. Eller? Eller hur? Say that, man. How can you even say that? Det var just tillsammans som är Emilia. Ja! You're in Sweden, man. Respect us. Respect! Vad är det du säger till Totte? Totte V. Han är skitbra på CS. Asså. Det är helt otroligt. Bra. Vad hände? Kör de av, eller? Ja, bara ensam. One drop. Inga drop, Dennis. Är han low? Nej. Det var han. Kan man till? En till drop. Han är low. Alltså det är fucking CZ! Jag hatar det vapen. CZ is so bad. I don't know why I'm playing with this fucking shit. Going towards B now, I think. Yeah, just go slow. Bara kör på skogen om du kan. Den är B, alltså typ Titan, vänster sida. Dennis har den. Ja, men eller hur? Streamsnack finns farsa, eller? Sitt bara. Gå och B, frötande. Jag vet, jag skulle chansa på att ni inte visste var han slutade ju. Hitta! Alltså jag hatar fucking CS. Ja, det har varit kyligt där. Kan vi sluta köra kobbel och grejer? Oj! Det är en vanlig mapp. En vanlig mapp, alltså inte för jävla pugg. Alltså. Inte för... Vi vinner nu skuggan. Lugn. Vi tar den. Come on, inte... Gluten armbent. Bossa. Okej. Nej, här. En i middag. Jag fick minus, bra minus. Han höll. Han höll. Boost igen. Vad drömmer du? Snyggt. Borde vara en till här. Borde inte skugga, jag tänkte säga till. Bomben ligger bakom väggen. Inte OP. Isa! Kan
Can he do this? It's a very important clutch here in the last possible round. Ciao! Oh, it's jättevarmt. We should play more. Jag var så dålig alltså. We should play even more. We should fucking play more. Yes. Jag är med på det. Sen ska jag köra lite monopol.